Oläget är den att snigeln försöker fly. Han skiter i maten, han är på locket här nu. Men jag ska inte släppa han fri, han får gå ner och äta. Han får ligga där på locket och lura. Jag vet inte, är det för lite vatten? Nej, det är fuktigt. Vad tror du, Lars? Bara han inte smiter, han kommer inte ur här. Det... Fan, jag ska köpa glass idag, men jag ska cykla, det går ju inte. Jag har haft en kylväska med mig. Jag skiter i glassen. Jag ska köpa ost i alla fall. När cyklar man, vet du, då det tar lite lång tid att komma hem. Vad händer med glassen? Om man har kylväska, men det har jag ingen. Jag skulle ha en sån där jäkla kylväska som är liten. Kylväskan som är på cykeln, det tar för mycket plats. Vilka små problem man har, Lars. Jackan måste man ha på sig idag, för det är kallt. Så kan man ta av sig jackan på hemvägen. Det där är en hel vetenskap där man ska göra någonting. Jag ska, när man tänker efter att man inte... Med regnskur har man ju regnkläder i vägen där. Eller också stannar man och går under en gran. Det är sommarregn, så det gör inget. Men det är ju så om det är liksom, blir det sommarregn så blir det, men det ska väl inte bli regn först på eftermiddagen. Det är som det är sommar nu och fruntimmersvecka snart, då brukar det vara fint på morgnarna. Sen fram på eftermiddagarna, då kommer det åskurar. Det är ju regntid nu som sagt. Så här års. Ja, det är regntid, det är inget annat. Och det är bra att det regnar typ lite varje dag eller varannan eller var tredje dag. Det är inget fel, för då växer det. För jag vill inte ha tillbaka den där 2017 sommaren eller 2018. 2017 var det, där var ju så jävla tört, vet du. Det var fruktansvärt tört. Det var så bara tört i huvudet också. Så tört var det. Och de klagade sig i helvete för att det fanns ingen vall, det fanns ingenting, det var inga skördar eller någonting. Och det är tufft om det blir två år på raken sådana somrar, va. Det förstår inte stadsborna när de springer in i AC. Du ska inte ha någon AC egentligen. I städerna, i affärerna. Ta bort AC så håller de käften. De går i grosshandlarstämpel och svettas. Det gjorde man ju förr. Vi kommer ju ihåg, vi som är lite äldre, hur det var förr. Att det var, fanns ingen AC. Men den här funkar, den här lampan. När katten kommer på natten. Det är bra, då ser jag att han är här. Men jag måste organisera den här lampan smartare. Solcellen ska ju ta sol också. Och på vintern, på vinterhalvåret, då är det ju... Ska kissen gå in? På vinterhalvåret, då är det ju lite svårt med sola här, vet du, för att då är solen bakom berget. Det skulle vara sådana solceller som gick på ljus bara. Dagsljus. De kommer väl. Då laddar det lampan. Och det är bäst före datum på allt sånt där. Elektronik, det håller inte länge. Om man inte tar in över vintern, det är så man gör. Man tar in det över vinterhalvåret. Du får gå in, kissen. Du får vara inne en stund. Så. Han får in en. Jag vet det på de här lamporna med. Det är, tar man in dem på vinterhalvåret, det är för dåligt ljus i de här också. Då lever de lite längre. Det är sant. De här. Men det är för lite kräm i dem. Däremot de där lamporna som är i den där 220 voltan där som går på rörelse. Det är bra grejer. Det sitter i lampan, sitter det på och av. Det är bara att hur länge ska den lysa. Det är det som är. Jag går på natta kvällen här då. Då tänds den här lampan. Och sen går ett... Så slocknar det. Men det tar ju på lampor. Det drar mer ström när man tänder och släcker grejer. Lampan kräver ju mer energi när den ska starta. Det är så det fungerar. Det är bra att veta det. Om man ska tänka lite på konsumtion. Och de som tjänar mest, de konsumerar ju mest. Ja, det gör de. Den där KFAB-chefen, han har nästan 100 000 i månaden. Jag tycker han skulle nöja sig med 32 400 spänn. Det skulle räcka i månaden. Han behöver inte ha mer. Han gör ingen nytta. Han är ju bara kontorsrotta. Han går ju och kontrollerar andras jobb.
Sen finns det där mellanskiktet där som är chefer också under honom. De, det är också lite för mycket av dem. Vi har vidakt och fan vet vad det heter. Ja, det är KFAB, men det är ju ett aktiebolag. Och det ska vara insynsskyddat fast det är vi som äger det. Det är alltså kommunalt. Och det ska vara aktiebolag. Då gäller det aktiebolagslagen nämligen. Och sen ska de konkurrera med Norman och Son och de här andra så kallade husägare. Bajland, är inte han en husägare? Han äger väl en massa polisstationer och skolor och sånt där. Helt sjukt system alltså. Men det fungerar inte annars. Det måste finnas bolag nämligen. Aktiebolag. Och det aktiebolagslagen säger så här att största möjliga vinst till aktieägaren. Men han äger ju ingenting, den där KFAB-chefen. Det är vi som äger KFAB. Vi skattebetalare som bor i kommun. Så det blir fel någonstans på tänket där. Allmännyttan typ. Men det finns ju ett system som är bättre än det här, säger de. Oligarksystemet är att oligarkerna äger allt. Ja, det är ett sådant system har vi i Sverige egentligen. Vi har ju oligarker också som äger det mesta i bakgrunden. Fast de vill inte synas. Det är sant. De som äger bankerna, de äger det mesta. Volvo ägde ju Findus ärter i Bjuv förut. Då investerade de alla vinster i Sverige. Wallenberg. Men sen har de ju kunnat investera nu i Bahamas och i Fortnox och överallt kan man investera nu. Det har ingen roll. Hela världen som marknad. På ett sätt kanske det, ja, det blir global verksamhet. Då ska man också betala, för man ska betala vinstskatter där man gör vinster alltid. Man ska inte kunna flytta sina jävla huvudkontor till någon jävla skatteparadis, utan då ska man betala vinstskatter där man gör vinsterna. Generellt alla företag, även inom Sverige. Om den här kommun, om jag är här i kommun, Katos kommun, och uppfinner massa saker och startar stora företag och sånt där, då betalar jag vinstskatt till Katos kommun. Då behöver jag inte flytta till Kista eller till Stockholm eller Arland eller vad fan jag flyttar. Då betalar jag vinstskatt i den kommun. Punkt slut. Och det är så enkelt. Det är bara lagstift om det. Och sen kan man nationalisera all vapenindustri också. Det är inget fel. Det blir statligt. Det vill de inte, vet du. Då kan de inte mygla och hålla på att manipulera och ljuga, vet du, och sälja vapen till de som inte ska ha vapen. Det är jävla råttor som styr landet alltså. Nu kan vi det här. Hej då.